Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Vad får man när man sätter ihop Bert Karlsson, Sveriges största semmelentusiast, med Hans Hattvig, regissören till alla hörselgångars värsta mardröm, Blödaren? Jo, 79 minuter fucking skit i form av gröna gubbar från Yr. Alltså, bara kolla på det här omslaget. Tre grönmålade rymdvarelser, varav en av dem är nissen från Mysteriet på Greveholm, vad som ser ut som två random skolfoton och en bild på ett band iförda bland de fulaste scenkläder jag någonsin sett. Och det säger jag som en person som regelbundet tar på sig fula kläder. Men är det där hans riktiga klädstil? Ja, det är det, Jonna. Gröna gubbar från Yr är en sci-fi-komedi från 1986 som spelades in på och omkring Skara Sommarland, som ägs av Bert Karlsson. Då kan man ju tänka att filmen var menad som en reklam för Sommarlandet. Men faktiskt inte. I alla fall inte enligt regissören. Man har ju sagt det här med gröna gubbar, att det här var någon reklamfilm för Bert Karlssons Sommarland. Bullshit var det där. Från början hade nämligen Hans Hattvig tänkt filma det på Gröna Lund, och de bytte bara till Skara Sommarland eftersom att det var en bättre miljö runt omkring, och för att Bert var beredd att gå in med 100 000 spänn i projektet. Så Bert såg det antagligen som en reklamfilm för sitt Sommarland. Annars hade han nog inte lagt ett öre på skiten. Filmen fungerade också som ett sätt att göra reklam för bandet The Bubbles. Och nej, det är inte de Bubbles ni tänker på. Utan det är de där snubbarna med vidriga getingsärkar till scenkläder. I och med att filmen indirekt fungerar som en reklamfilm för både Skara Sommarland och det där jävla bandet, så infekterar det den redan jävligt dåliga storyn och gör den ännu sämre. Så dålig att till och med Hans Hattvig själv tycker att den suger. Den är inget mästerverk naturligtvis, självklart inte. Och när samma person som hyllade sin egna film Blödaren till skyarna inte kan stå bakom ett projekt, då är det riktigt jävla illa. Så låt oss börja glo på fanskapet. Filmen inleds med att en tjej kollar på en VHS som visar sig vara gröna gubbar från Yr. Så hon kollar på filmen vi kollar på. Så jävla meta alltså. Wow, det här är vad jag kallar underhållning. Vi blir introducerade till de här gröna rymdgubbarna som direkt kollar rätt in i kameran. Musiken i bakgrunden får det också låta som att det är den här snubben som ligger bakom soundtracket. Det är dock ingen negativ grej. Det där är en fucking legend om du frågar mig alltså. UFO:t närmar sig jorden och börjar sända ett meddelande till den här husvagns-tv:n. Mina gubbar. Vänta, vadå mina gubbar? Alltså, va? Men inte bara den här random gubben i en husvagn ser de. Även armén får ny som UFO:t. Identifiera okänt företag strax framför dig. Kom. Företaget är IKEA. Nej, de ser att det är utomjordingar och ringer till UFO-jägarnas general. Pansarsson. Skitkul skämt alltså. Ja, han pansar. Han kör ju sådana pansarvagnar, och så kan han heta det också. Humorn i den här filmen är ju fan som en sämre version av Åsa-Nisses buskishumor, som redan är skit till att börja med. Unge man, om det är rätt som ni säger så kommer det förmodade tefatet att landa på min mammas utedass. Han sa utedass. Alltså, till och med Stefan och Christer har mer fingertoppskänsla i sina utedass-skämt, och då är det riktigt jävla illa. Eller vad säger du, Isma? Mäau. Precis, fy fan. Två av Pansarssons UFO-jägare befinner sig i alla fall i närheten av utedasset, och självklart måste en av dem gå och skita precis när UFO:t ska landa. De gröna gubbarna går ur UFO:t och UFO-jägarna gör det här för att fånga dem. Skitkul. Så, okej. Det landar några aliens, de tar dem i hand och de följer gladligen med för att bli intryckta i deras UFO-jägarbil. Och det är det. Så man fångar rymdvarelser tydligen. Men de får inte tag på den sista som lyckas fly med UFO:t, och senare på kvällen drar de två de faktiskt fångade fram sina gräddlaserkanoner. Ja, det är en grej på riktigt. Och de lyckas också fly. Varför tog de inte bara fram de där laserpistolerna från första början? I alla fall, samtidigt på Skara Sommarland händer det här.
Jag har ingenting att göra. Kan vi inte åka hem nu? Jag antar att det där är exakt så alla känner när de är på Skara Sommarland. Vänta förresten, är inte det där samma tjej som var med i början av filmen? Så hon sitter och kollar på sig själv. Där är jag ju, vilken bra skådespelare jag är. Vi får nu träffa filmens huvudpersoner, eller ja, den närmaste huvudpersoner vi kommer. Gubben i husvagnen, som heter Frans, lilltjejen Marre, sen Micke och Fia. Tjena Marre, hur är det? Lägg av! Oj då. Du är inte om, men hon är lite grinig idag. Deras värdelösa skådespel får då kännas som att de bara tog några random sommarjobbare på Skara Sommarland. Och med tanke på att de inte gjort någonting innan eller efter det här, så stämmer det antagligen. Vad hade du tänkt att jag skulle ta vägen? Du kan inte bara slänga ut mig. Kan vi inte prata om det? Jag kommer hem imorgon så snackar vi igenom det så löser vi det på ett bättre sätt. Skulle det där föreställa att hans flickvän gjorde slut med honom? Eller slängde hans föräldrar ut honom? Det är jävligt oklart och det fyller typ inget syfte i storyn, så varför ens ha med det? Men ja, väldigt lägligt till att hans flickvän eller mamma gjorde slut, blir han istället intresserad av Fia. Och av någon anledning har de gått till Frans husvagn för att hänga. Ja, här är en artikel som handlar om 3 tefat som störtar i öknen. Tror du på det där då? Ja, varför inte? Jag vet inte riktigt om det där är en grej man svarar varför inte på. Ja, varför inte? Det där låter liksom mer som reaktionen på, vill du med och käka pizza sen? Ja, varför inte? De spenderar resten av kvällen tillsammans och eftersom att Micke inte verkar ha något hem att gå tillbaka till så stannar han på Sommarlandet för att spela någon Space Invaders-kopia hela natten. Det är väl bara för att visa att de har arkadmaskiner på Skara Sommarland. Nej, alltså, ska spelet och UFO:t vara kopplat på något sätt? Det är ju klippt som det, men det makar ju ingen sens. Hör du, tror att det var jag som sköt ner honom på något sätt i spelhallen? Vänta, vad så det är verkligen det är? Det är ju så urbota korkat. Det verkar som om tefatet kopplas ihop med spelautomaten på något konstigt sätt. Och det där är det ni tänker säga för att rättfärdiga det. Ja, okej, okay, fuck off. Jaja, UFO:t startar en bit utanför Sommarlandet och någon jävla kapsel flyger rätt in i Marres fönster. Wow, vad är det här för något? Ja, den flög in genom fönstret idag. Vad fan är det för casual reaktion? Ja, det brukar ju flyga in mystiska kapslar från rymden här titt som tätt, så bara lägg den bland de andra. På tal om inget konstigt, Micke träffar på Frans när han är på väg att dra ut en av rymdvarelserna från det störtade UFO:t. Vad är det här, Frans? Precis det du tror. Jaha, så det är alltså ett fikat UFO med en bunt rökmaskiner runt. Frans berättar för en förvirrad Micke att han räddade rymdvarelserna från UFO-jägarna en gång, och sen dess har de varit bästa polare. UFO-jägare, vad är det för något då? Ja, vad fan tror du att det är? Nu ska jag gå ner till tefatet och se om jag kan få den att se ut som om den hörde hemma här i parken. Det blir nog inga problem. Jag menar, det ser redan ut som dålig rekvisita. Kopia av ett flygande tefat. Men det där gör det ju bara konstigare. Kolla inte här, det är bara en kopia av ett rymdskepp, inget riktigt. Micke lämnas i alla fall ensam med rymdvarelsen, eller yrlingen som de kallas, medan Frans ska leta upp de andra två. Jag kan inte ens prata med honom, jag förstår inte vad han säger ens innan. Den här boken, jag har skrivit upp några användbara ord på yrspråket, du kan inte titta i den. Frans, varför är alla de här glosorna sexrelaterade? Vad brukar du och yrlingarna göra? Kom ihåg att yrlingarna får inte äta någonting annat än sånt som är grönt. Bara sånt som är grönt. Ah, så det här är som Troll 2, fast tvärtom. Don't let them eat, Joshua. For the love of God, don't let them eat. Jag vet inte om Troll 2 är den bästa inspirationskällan att ha. På tal om grönt, det ser ut som att Keio som spelar rymdvarelsen har fått en allergisk reaktion på den gröna färgen eller något. Hans Keio tål inte den gröna färgen och hans ögon blir helt röda. Vad ska vi göra? Låt det vara. Har vi tur så blir han blind lagom till premiären så slipper han se skiten. Yrlingen, som heter Yrving, gråter när han stirrar på månen eftersom att hans ögon är irriterade, men också för att han saknar sitt hem. Månen. Nej, antagligen bara rymden i allmänhet. Jag saknar rymden i allmänhet. På tal om skit man inte bryr sig om, så klipper vi till de andra yrlingarna som kommer fram till Marra och Fias hus. Fastän, hur har de här två råd att bo i ett så här stort hus ensamma? Har de mördat sina föräldrar och tagit arvet eller? Fast med tanke på att Fia frivilligt sommarjobbar på Skara Sommarland så kan de inte direkt ha något fett arv att spendera. Så då måste de ju ha mördat sina föräldrar utan att ärva någonting. De gjorde det bara för att de älskar att döda. Så måste det vara. Yrlingarna gör sig direkt som hemma i Marra och Fias föräldrahem/dödsbo. Ja, lägligt att maten bara råkade vara grön också.
Marre får syn på rymdvarelserna och istället för att reagera som en faktisk person hade gjort och få panik eftersom att den nu bekräftat att aliens existerar, så pratar hon om det som att hon bara sett en råtta eller något. Men det är två gröna gubbar där nere i köket. Och kan ni gissa, när de väl kommer ner så är de gröna gubbarna borta. Men vad fint att ha städat i köket, vad bra. Var inte jag, det var de gröna gubbarna. Men Marre, varför ljuger om att ha städat i köket, det är jättebra. Jag känner fan samma, jag hade tagit cred för det där utan att blinka. Men yrlingarna kom inte bara dit för att städa, de snodde även tillbaka kapseln till sitt rymdskepp som Irving är i full gång med att testa. Och Micke säger... Ja, det ser ju helt okej ut. Hur fan vet du det? Har du någonsin sett ett UFO tidigare? Yrling konstaterar att det som fattas är kapseln, så vi fick inte reda på något i den här scenen som vi inte redan visste. Och sen råkar han loss! Men rock'n'roll har ni väl i varje fall, va? Va? Har inte ni samma musikgenre på er planet 200 ljusår bort? Ja, det var det galnaste. Samtidigt som det föreställer att de ska bonda, går Frans till Pansarsson för att få reda på var yrlingarna är. Men istället blir han kidnappad och torterad. Passiv rökning. Vilken tortyr. Om 20 år kanske du dör i förtid. Det här är lökmetoden. Och jag skär några skivor till. Det hjälper inte att du hotar. Det enda komiska här är att de trodde att någon skulle skratta åt detta. Tillbaka i mördarsystrarnas hus försöker Marre övertala Fia om att rymdvarelserna finns. Jag fattar inte varför du inte erkänner att du haft sönder fönstret. Det är ju urlöjligt. Du menar urlöjligt? Alla tror att jag ljuger. Mamma, pappa och du. Vänta, mamma, pappa? Var är de då? Alltså, hon måste ju mena deras spöken. Fia lämnar Marre ensam hemma med spökena för att sticka och hälsa på Micke. Men han kan inte släppa in henne, för han måste dölja Irving till varje pris. Är det någon där? Nej, jag är ensam. Jaha. Tack för lånen. Ja. Fan, halva ute. Men Micke är inte klar med att gömma Irving, för plötsligt kommer Brian May från Queen och knackar på. Eller ja, en random kille med permanenta tår. Ja visst, jag ska fixa det. Tack i alla fall, det var hyggligt. Ja. Och här borde han ju för fan se Irving. Jag menar, han tittar ju rakt på honom. Nice grön alien du har där bak, mannen. För att lugna ner Irving tvingar Micke på honom mer grön läsk. Det här är grön. Vänta, vad fan är det där för en kapsyl som man bara kan dra av? Det är ju skitpraktiskt. Varför har vi inte det nu för tiden? Var det någon från kapsylöppnarlobbyn som tyckte att det var lite för praktiskt och satte stopp för det? Det är den enda teorin jag kommer på i alla fall. Vänta lite, så Irving har börjat lära sig svenska nu, och inte bara enstaka ord, utan uttryck som grönt är skönt. Hur fan har det gått till? Pratar du svenska? Vad har du lärt dig det? Video. Svenska och svaj. Inte att du har lärt dig svenska över en natt. Så Irving har kollat på filmen Sverige åt svenskarna och lärt sig svenska ifrån den. Sverige åt svenskarna, Per Oscarsson-filmen med miljonbudget som floppade så stenhårt att personer involverade fortfarande betalar av skulder för den. Varför valde de den filmen av alla jävla filmer? Och säger de ens grönt är skönt i den? Ska vi verkligen nöja oss med den här förklaringen? Men det ska vi tydligen, för filmen går bara vidare till nästa skitscen efter det. Irving, titta! Här är en stad. Här bor många människor på jorden. Är det en så jävla bra idé att dra med Irving på en runda på stan? Tidigare var det ju så jävla viktigt att ingen skulle se honom. Men nu verkar ju det vara som helt bortblåst. Gud, 150 kronor, det är vad det kostar om man står fel här på jorden. 150, alltså hade det kostat det nu hade jag betalt p-böter varje dag i veckan. Jag hade fan gjort det till min hobby. Ah, det är ju ändå så billigt. Och jag menar, man får ju en liten kick över att parkera fel, am I right? Men om det var illa att Micke drog med Irving på stan när han skulle hämta en tv, så är det riktigt illa när han gör det här. Nu får du stanna här, Irving. Du får dra dig fläcken, okej? Okay? Alltså för helvete, vad fan trodde han skulle hända? Marre, och alla andra på sommarlandet, får syn på Irving och hon börjar jaga honom över hela parken. Snälla, berätta mer om hur det här inte ska vara en reklam för Skara Sommarland. Mitt i jakten lägger sig Irving för att sola lite, men gör misstaget att ta handduken som tillhör den här snubben med legendarisk speedo.
Stickpisen! Här är min handduk. Ja, vad fan ska man säga? Hans skådespel är ju inte i närheten av att vara lika legendarisk som en Speedo. Wow, kolla vad man kan göra på Skara Sommarland. Åka en halv kilometer i timmen i en rufgarna. Du var snabbast. Du vann. Fast, alltså, du kunde inte vara snabbare än honom. För det var ju bara ett spår. Du kunde inte åka om honom. Alltså, va? Ja, ja. Samtidigt hittar UFO-jägarna de andra två yrlingarna som byggt en jävla badkarsbil. Fucking fråga mig inte. Och en skitrolig biljakt sätter igång. Men vad fan? De kunde ju bara kört vidare. Nätet gjorde ju ingenting. Är de allergiska mot nät eller vad fan är grejen? Små grodorna, små grodorna. Ah, de sjunger på Roger Pontare senaste. Ser framför mig hur någon är på ett midsommarfirande och hör små grodorna och direkt ringer Roger Pontare. Du Rogge, jag tror jag har hittat soundet du letar efter. Små grodorna, små grodorna. Till slut hittar Marre och Micke Irving och tar honom till husvagnen för att gömma honom. För det har kommit några UFO-jägare för att söka igenom parken. Vill du ha lite godis? Godis. Men, nu börjar jag bli alldeles rödprickig. Ja, eftersom att godiset inte är grönt blir han såklart sjuk. Och det är också det som räddar honom från UFO-jägarna. Han ser konstig ut. Vem är det? Det är en gubbe från planeten. Det är min kusin från landet. Det ser ut som han fått mässlingen. Mässlingen? Det är väl smittsamt? Det är väldigt smittsamt. Ja, det kommer ingen vart i den här parken. Reträtt! Och UFO-jägarna bara går på detta. Alltså, för helvete. Det här är dock inte det första korkade de gör. Bara sekunder innan detta hände det här. Det är en förestorisk sköldpadda, ska du se. Ja, det är bra. Alltså, varför vill du inte se det? Det är ju därför ni är där. Alltså, det är så jävla urbota korkat. När UFO-jägarna stuckit dricker Irving lite läsk och blir frisk igen. Detta är förresten också första gången som Fia ser en rymdvarelse. Och vad är hennes reaktion? Vad söt han är. Och inte, ah, vad fan är det där? Som hade varit en normal människas reaktion. Paul, Bubbles, vi har ju glömt dem. Nej. Ja, just det. Vi har ju glömt det där bandet som Bert Karlsson tvingar oss med. Ja, jo, som om de hade fans överhuvudtaget. God, what are you doing here? Oh, I thought I'd come down and see beautiful downtown Sweden. Den amerikanska managern spelas förresten av Dwayne Loken, som nu är mest känd för sin roll i familjen McKeehan, där han var med i 18 minuter i ett avsnitt. And I had 7 lines. Och på något sätt så lyckades han bygga en hel karriär på det. Syn bara att det ledde honom till den här skitfilmen. I en knappt relaterad scen som kommer direkt efter Bubbles ingång i filmen så har Micke och Fia köpt lite lunch på ett av parkens matställen. Vilken tid det tog! Ja, servicen här på Skara Sommarland är ju värdelös och du borde inte åka hit ens om du blir betald för det. Jag stöt mig med bestick till det här för jag tänkte på lite Lady Lufsen. Jaha, ja. Jaha, gjorde du. Lägg av med det. Funkar inte, du får din puss i alla fall. Det här kommer ju inte helt från ingenstans, men jävlar vad de har noll kemi alltså. Fanns ett tegelstenar med mer kemi än de två. Alltså. Mitt i den passionerade pussen avbryts de av Irving som kör någon jävla go-kart rätt in i ett tåg. Vad är det som har hänt? Han försökte undvika en kanin och körde på tåget istället. Ja, fast vi såg ju klart och tydligt hur han körde mellan tåget och kaninen. Så hur har han ens hamnat i den här situationen? Irving håller i kaninen och go-karten ligger på tåget. Det där funkar ju inte alls. Men ja, nu får de sätta Sommarlandets personal till att passa Irving. Att ja, det här kanske kommer låta lite löjligt i era öron, men det här är en riktig rymdvarelse. Så det är väldigt viktigt att ni inte pratar om det här. Micke kommer titta här. Så de bara köper det direkt. Jag vet att det här bara ser ut som en grönmålad snubbe, men jag lovar, det är en rymdvarelse. Okej, det låter rimligt. Samtidigt tar UFO-jägarna de två andra yrlingarna till Pansarsson som inte lyckas få dem var deras UFO finns. Och det här händer. Nu är jag trött på dina metoder. Om det nu var så lätt att ta sig loss, varför i helvete gjorde han inte det tidigare? Nu är det min tur att leka. Varsågod. Det här blir ju till museets framtida försköning. Kom nu. Alltså den här filmen är för dum för att vara sann alltså. Men nu kommer det vi alla har väntat på. The Bubbles.
Och herregud vad de suger. Aj, Bubbles, där kanske ni skulle lagt ner musikkarriären redan innan den börjar, om du frågar mig. En liten grej förresten, man ser aldrig Bubbles och den stora publiken i bild samtidigt under uppträdandet. Så min teori är att bilderna på publiken filmades när ett annat, bättre band spelade. För så där exalterade för att få se The Fucking Bubbles kan fan ingen vara. Och jag tvivlar på att hela den här folksamlingen är tillräckligt bra skådespelare för att fejka det. Självklart har Irving lyckats rymma igen och ta sig upp på scen. Det där hade jag helst fått osett. Han är ju för tossig. Samtidigt har Pansarsson hämtat sin fetaste pansarvagn för att storma parken. Och det är här Bert Karlsson får sitt sjuka cameo. Wow, episkt mannen. Det var ju verkligen värt att sätta på baksidan av omslaget för att göra reklam för det. Ops, exklusivt gästspel av Bert Karlsson. Fan vad det var värt. Och vänta på det cameot under hela filmen och tänka, undrar vad Bert Karlsson ska göra. Japp, han sopar en grusplan. Nu har vi då nått det som ska föreställa filmens klimax. UFO-jägarna går upp på scen för att fånga Irving men blir hypnotiserade av Dwayne Loken som får dem till att ta på sig en peruk och springa iväg. Och hela den här pinsamma uppvisningen filmades framför en fet publik. Jag vet inte vilka det är mest synd om, de som stod på scenen eller de som behövde bevittna det här fucking haveriet. Nu när UFO-jägarna är tillfälligt försvagade kan yrlingarna äntligen åka hem. Men först kommer Pansarsson för att göra ett sista försök att stoppa dem. Han har dock inte räknat med den här sjuka twisten, mannen. Det är du själv som har gjort det till ett åtlöje. Ingen i de där kläderna får påstå att någon annan har gjort sig till åtlöje, vilken situation det än är. Okej, jag kanske inte ska snacka, men alltså, du fattar. Så tydligen är Frans en jävla trollkar. De onda är i alla fall besegrade och det är Irvings födelsedag av någon jävla anledning. Ja, vi ska leva, ja, vi ska leva ut i 500 år. Alltså nej, nu vet du vad, nu fucking räcker det, okej? Yrlingarna åker iväg till slut och vi får se att Marre har somnat framför tvn, precis som vi tittade vid det här laget. Jag har drömt världens roligaste dröm. Jag drömde om gröna gubbar. Okej, så vänta. Hon somnade framför den här filmen och drömde om filmen samtidigt. Alltså, vad är det här för jävla mög? Precis som i min dröm. Det här är ingen dröm. Finns gröna gubbar. Jaha, så det ska vara på riktigt ändå. Så det är alltså en film, en dröm och på riktigt samtidigt. Ja, det är fan next level alltså. Efter det rullar eftertexterna och jag kan pusta ut. Så det där var gröna gubbar från Yr. Och jag blev fan yr av att titta på skiten alltså. Oh my god, vad den sög. Ja, fy fan vad jag aldrig vill åka till Skara Sommarland nu när jag vet att den här cinematiska spyan spelats in där. Bert Karlsson måste ju ha byggt skiten ovanpå någon hemsökt indiankyrkogård eller någonting för att ett sånt här haveri skulle kunna ske. Inte en enda scen funkar och man sitter bara och lider hela jävla vägen. Jag menar, de har en stridsvagn på ett nöjesfält och aliens är involverade. Det känns ju som ett recept till en rätt rolig film. Men det blev det här. Det finns verkligen ingen redeeming quality, ingen charm, inget som är så dåligt att det blir roligt. Så mycket är så korkat att man bara knappt orkar förklara varför det är dumt. Man känner bara hur man blir dummare av att titta på skiten och fuck den här filmen till helvetet och tillbaka. Trots att filmen är yrdålig, så det får 10 av 10, vad fan. Isma, hur har jag stått ut med att titta på den? Den är så dålig. Den är så dålig. Men vet du vem som inte är dålig? Du, Isma. Ja, nu hoppar hon iväg när jag sa det. Okej. Okay.